Hej Anna, det är Mam Trimon här och som ni ser i titeln och sett innan så ska jag mata lilla Taylor här. Mason sover, men Taylor är, ja, sover också, men ska få en flaska. Men jag tänkte passa på att berätta lite om varför jag älskar den här hobbyn medan jag ger en flaska. Jag har min otroligt fina bok här. För att hjälpa mig att hålla reda på alla punkter som jag skrivit upp. Som är min nya reborn-bok som jag ska skriva upp grejer. Som jag ska komma ihåg. Så jag har min lilla lista här. Så om ni undrar varför jag blir tyst en lång tag så är det för att jag ska kolla. Men jag ska försöka prata utifrån vad jag kommer på och inte följa listan slaviskt. Så jag har hennes flaska här. Ska hon få den. Så, ja. Vad jag älskar med den här hobbyn. Det här var en tag sån här som många kolla de här. Många med Reborns gjorde för ett tag sedan. Jag har sparat flera sådana som jag tänkte göra, alltså dagar som jag inte kommer på vad jag ska filma, men det har inte blivit av och jag har flera stycken, så jag kommer göra många sådana andra filmer med tags. Och ni vet antagligen varför. För att jag har bestämt att göra fler filmer och då är det här en typ av filmer som är ganska lätt att göra och rofylld och sådär. Men ja, då tänkte jag börja med att berätta vad jag älskar med den här hobbyn. Och det första och kanske viktigaste är själva dockorna. Jag älskar hur vackra de är och unika. Jag menar, även jag har tvillingar och inte ens de ser exakt likadana ut. Alla Reborns ser olika ut. Alla som är gjorda, som är handmålade. Hörru du, jag inte upp mina papper. Och det finns inte två stycken som ser likadana ut. Och all tid som ligger ner för varje reborn, att det tar flera veckor att måla dem och det tar flera, ja, alltså veckor säger jag, men det tar flera timmar, men så ska de ju torka och så emellan, så det blir liksom veckor, ibland månader för att hinna klart med en enda reborn. Och artisterna, de tjänar inte hur mycket pengar som helst, helt ärligt talat. Det kostar mycket att med material och sådär, så de gör ju inte det här oftast för att tjäna pengar, utan de gör för att de tycker det är kul och för att de vill ge oss möjligheten att skaffa reborns. Lägg av. Och jag tycker det är så något helt fantastiskt att vilja göra en sån grej. Alltså det är ju en del av deras hobby, antar jag, att göra reborns, medans våran, eller min del av hobbyn är att samla på reborns. Men jag kan inte låta bli att tycka att det är så fantastiskt att de vill göra sådana grejer och gör sådana grejer. Liksom. Och ja, och de blir så otroligt fina som Taylor här, som är otroligt, otroligt söt. Verklighetstrogen. Mason också för den delen, men hon är inte här just nu. Sen tycker jag, älskar jag att de är i den här storleken för att det finns mycket kläder och tillbehör som är väldigt enkelt att få tag i. Jag har andra hobbys och andra dockor för den delen där med kläder och så, det kostar flera hundra för bara ett plagg. Och man måste köpa dem ifrån utlandet och liksom, ska jag köpa fem plagg eller någonting så kostar det lika mycket som en ny docka med frakt och tull och sådär. Och därför älskar jag att dockkläderna, eller reborn bebiskläder alltså, är så himla billigt faktiskt. Det finns dyrt såklart, men det finns så mycket möjlighet att få det billigt och att och jag har alltid älskat bebiskläder redan innan jag började med reborns. Så kunde jag älskar att gå och titta på bebiskläder för jag tycker de är så söta och det är så söta tryck och färger och ja, alltså de är så små och ja, så det har varit en bra
kombination med ribbons och kläder. Liksom, en av de viktigaste delarna i hobbyn för mig, det är glädjen. Och bland annat så är det glädjen av att ni, alltså er, ni som tittar, du som tittar, det är en stor glädje för mig att jag liksom kan få dela det här, mina reborns och mina filmer med er, och att ni vill se på det. Det är, alltså det är en jättestor glädje för mig och en jättestor del av hobbyn att göra filmer för min del. Och sen är det ju såklart glädjen som ribbonen ger en. Det är ju, låter ju helt sjukt antagligen. Men men du bits inte. Det är en sak som är väldigt, väldigt svår att förklara. Och jag vet inte om jag kommer kunna förklara det. Men att få göra filmer eller att bara hålla en ribbon eller bara byta kläder på dem inför en film kan få en att tänka på ingenting eller bara liksom fokusera på annat. Så om jag lägger av nu, om jag mår dåligt eller om jag är ledsen eller stressad eller alltså känner känslor som jag inte vill känna, så kan jag sätta mig och planera inför en film, göra en film, byta kläder på en ribbon eller bara hålla en ribbon i några minuter, och så tycker jag att det känns bättre, för att då får jag något annat att tänka på och något annat att göra. Och det är en stor del av hobbyn att bara få släppa allt annat och bara fokusera på dockorna och fokusera på YouTube och sådär. Och sen är det ju det här andra grejen att man kan göra hårband eller flaskor eller något, göra grejer till ribbonen, som också är en del av hobbyn. Och sen att få se andra i hobbyn. För att oftast, det är inte jättestor hobby i Sverige. Och jag känner ingen, ingen av mina vänner har reborns eller tycker om reborns, vad jag vet i alla fall. Och därför kan jag känna mig ganska ensam i hobbyn. Och jag känner mig oftast ensam, att ja, som att jag skulle vara den enda i hela världen som har reborns, vilket inte är, jag vet att det inte är så. Men det känns som så, för jag har ingen att prata med reborns om förutom er. Men det blir ju som att jag pratar med mig själv egentligen, för att jag ser inte er när ni pratar och sådär. Och därför är liksom communityt, alltså forum, Facebookgrupper, YouTube-kanaler, sociala medier, att liksom få se andra folk där och se hur de gör sin hobby. För att alla gör hobby på så olika sätt och på så olika, jag brukar säga det där, jag har sagt det förut, att det finns lika många sätt att ha hobbyn på som det finns människor i hobbyn. Så som jag gör, det är säkert ingen annan som gör exakt så. Så som jag har min hobby. Och det, jag tycker det är helt fantastiskt. Och sen så älskar jag att de ser så himla verkliga ut. Och jag älskar att få dem att se ännu verkligare ut. För sluta nu. För de ser ju verkliga ut. Så som det är. Och sen att genom att kunna köpa tillbehör eller röra lite på dem i en film eller på bilder, lägga till saker som gör att de ser ännu verkligare ut. Det är liksom, jag tycker att det är en så stor del utav kreativiteten att få dem att se ännu verkligare ut än vad de redan gör. Och ja, och det leder oss in till min sista punkt, och det är kreativiteten. Jag älskar att pyssla, jag har alltid älskat att pyssla. Jag kommer aldrig göra en reborn, så. Men allt det här annat som man kan göra hårband och flaskor och nursery och allt, alltså allt det andra man kan göra med reborns, och att få göra filmer och redigera filmer, klippa filmer, fixa intro, ta bilder, allt sådär.
allt det kreativa i hobbyn. Jag tycker det är så kul. Och det är liksom, ja, jag samlar på dockor och jag liksom, men det som har troligtvis fått mig att stanna i hobbyn, det är kreativiteten. Att hade jag bara varit för samlandes skull så hade jag inte gjort filmer till exempel. Jag hade inte tagit några bilder, utan då hade jag ju bara haft dockorna på hög, tänkte jag säga. Men liksom, jag hade bara haft dem och inte gjort någonting med dem. Men nu älskar jag kreativiteten och jag älskar, ja, och jag gör det. Det är så svårt att förklara. Men allt det, liksom, det är en stor del för mig. Och det är vad jag gör i hobbyn. Som, ja. Jag hoppas att det här har fått er att förstå hobbyn lite kanske. Eller kanske uppskatta den. Kanske få er att börja tycka om hobbyn. Att, eller ja, i alla fall fått svar på varför i hela världen samlar på dockor. Så ja, jag ska avsluta den här filmen nu innan den blir alldeles, alldeles för lång. Så jag tackar så mycket för att ni har kollat. Och jag ber om ursäkt för de här grisarna som förstör min film. Så tack så jättemycket. Så ses vi snart. Så ses vi en annan dag. Hejdå!